Ja, välkommen till kanalen Konstaplar i vildmarken. Där jag går Höga Kusten-leden. En led på 13 mil. Och den här leden består av vildmarksetapper men också fina ställen där man kan handla och bo inomhus och sådär. Så att en väldigt fin led. Jag lyckas ju träffa den här leden och börja gå samtidigt som det går ut ett VMA-meddelande om att undvika att åka ut med bilar och vara ute. Området har varit hårt belastat av kraftigt regn så vägar spolades bort och det händer massa saker. Så häng med får ni se hur det här går. Och kolla vilket coolt. Häng med. Ja men, välkommen som sagt var till kanalen Konstaplar i vildmarken. Ja men, då börjar min vandring på Höga Kusten-leden i totalt misärväder. Det är söndagen den 7 september. Ja, vad kan man säga? Det är ungefär kanske 13-14 grader. Så det är ganska varmt. Men totalt spöregn då. Och nu har jag lämnat Höga Kusten-hotellet, Höga Kusten-bron går jag typ under nu. Jag ska visa. Så här ser det ut. Där uppe sitter folk och åker i sina bilar. Och vet inte att jag går här nere i spöregnet. Så att ja, men det är vad det är. Så att det är inte mycket att göra någonting åt. Men det är i alla fall kul att komma iväg och jag tror att den här veckan kommer inte bjuda på så jättebra väder. Men ändå skönt att komma ut på en vandring här. Sista rejäla vandringen så att det känns ju riktigt bra ändå.
Vill ni se ett fint vattenfall? Det är man ju alltid. Det är fint. Enda problemet är att det här är leden jag går in i. Så jag kan väl ganska lugnt konstatera att mina trailskor är totalt dyngsura. Så ja, det är ju vad det är liksom. Men ja, och så är det ganska halt, så man får vara lite observant. Skönt att ha stavar när det är så här, tycker jag. Jag kan verkligen rekommendera, om det är någon som inte har prövat stavar än, så gör det. Det finns ju otroligt lätta stavar idag. Jag kör ju Durston bland annat. Jag har ett par andra jättelätta också. Så ja. Ja, men fint är det alltså. Och nu duggar det bara lite lätt, så jag vet inte, man ser inte så mycket. Man går liksom längs kusten så här. En bit upp bara. Så det är jättefint. Men visst, hade jag valt sol framför det här. Ingen tvekan alltså. Millan ringde precis och berättade att de gått ut med så här VMA för skyfallsliknande regn i Kramfors, Örnsköldsvik. Och de varnar allmänheten för att åka ut och åka bil och hålla sig inne. Ja, det är underbart. Då ger jag mig ut och vandrar. Ja, det är humor. Alltså sjuka, alltså monsunregn som har trillat ner här. Men just nu är det i alla fall okej. Nu duggar det bara lite och kommer lite småregn. Ja, det är humor alltså. Ja, vi får se hur det här går. Brutalt regn i alla fall. Sist jag kollade i alla fall så skulle det bli bättre på eftermiddagen och kvällen. Och imorgon såg det ändå helt okej. Hyfsat okej i alla fall. Men den här starten alltså. Ja, det är så sanslöst. Ja, har gått ungefär 8 kilometer gissar jag. Har faktiskt inte tagit någon paus för att det är trist när det regnar. Nu börjar det bli bättre. Men, och vatten är ju inte problem idag. Inte som första sträcka. Men det kan vara bra att känna till att här är så här vänliga människor som bor bredvid Höga Kustenleden. Som man kan gå ner och knacka på och efterfråga vatten. Eller om det sitter där nere på en kran. Sånt är otroligt uppskattat. Stort tack till de som bor där. Det är fint. Framme här vid ett av vindskydden. Som är lite speciellt. Där uppe. Jag tänkte faktiskt ta någonting och dricka och käka här. Men jag måste gå ut på den här läsken. Ja, den gungar faktiskt lite grann. Det här är ju en tråkigt slut om man skulle trilla ner. Ja, som ni ser, går inte att se någonting. Väldigt kraftig dimma nu. Så jag ska faktiskt testa och ta av mig regnkläderna också. Hoppas det går bra. Det blir så otroligt fuktigt inifrån. Ida, kom. Ja, vi tar och käkar lite grann. Ida ska nog få ett ben här tror jag. Det är ju bra. Ja, men då lämnar jag det där vindskedet. Jag käkade lite så här fruktblandning och så käkade jag lite så här Vasa hårdknäcke. Så funkar det bra. Så jag har tagit av mig regnkläderna nu och hoppas att det blir bra. Och sen kör en vindjacka nu. En ultralätt från Montbell tror man säger. Riktigt. Man märker knappt man har på sig den.
Men man känner att den ändå värmer och håller inne den. Den är otroligt lite vikt. Ja, jag var riktigt blöt den här morgonen alltså. Det är jobbigt när det blir sådär. Man är liksom blöt hela vägen. Men det är svårt att undvika. Väldigt svårt att undvika. Så försökte jag lufta fötterna lite grann och sådär. Passade på att inte bara sitta där utan att man försöker liksom serva sig själv så man fräschar inför nästa etapp liksom. Ja, men nu ska vi väl se hur det här blir då. Jag tror att vi är på väg ner nu från det här berget som vi har varit uppe på. Så där nere vid Halsviken. Man kan se den där nere. Men nu har jag fyllt på vatten. Man hör det här nere, forsen. Hoppas man kan höra det. Så gett i mat. Och fyllt på med sådana här Bolero-stick. Som ni som följer mig vet att jag har rekommenderat hela den här sommaren. Det är så sjukt bra smaksättare av vatten är det. Och så kan man, vissa av dem där har multivitamin och sådär. Ja, men ruggigt bra. Så nu är man fit for fight igen. Kanon. Och tydliga skyltar hela tiden. Svårt att misslyckas. Så att vi drar oss ner mot kustremsan då. Det blir trevligt tänker jag. Hålla tungan i rätt mun. För nu är det snorhalt alltså. Man kommer ihåg man gick i Sarek. Så gick Dan och jag på en sträcka som var så ruggigt halt alltså. Det var riktigt läskigt när kängorna så här gled. Och nu när Millan och jag gick Lapplandsleden så gick jag i sista sträckan med riktigt slitna topp och trailskor liksom. Märket topp på där. Han var snorhala. Nu går jag i Speedgoat 6 de här. Och än så länge är det hyfsat grepp. Men jag känner ju att det är svinhalt så man måste verkligen ta det lugnt och försiktigt alltså. Inte lust att skada med dag 1 liksom. Och det är lätt gjort. Eller bryta en stav. Och ha inga stavar till tältet. Så det är hellre att det går sakta här nu än att man stressar någonting. Men ja, som sagt var. Synd att dimman ligger. Jag tror att det här skulle vara riktigt fint annars. Riktigt fint. Nu sitter jag vid det här häftiga vindskyddet. Och det är ju coolt.
kan bara säga det, coolt. Det går säkert att sova hur bra som helst. Där inne det ser ju kanontorrt ut alltså. Så nej, sådana här grejer gillar vi. Lite speciella när man är ute och går. Och vilket ställe då också. Bara sitta och titta ut här. Och njuta liksom. Ja. Nej, det var inte dumt. Nästan så man är lite sugen att sova. Men jag vill vara i tältet faktiskt. Och vi kör väl på. Ska se i det där. Ska du sova här i det? Eller vill du följa med husse? Ja, följa med husse. Ja, då gör vi det. Kom då. Och då är vi framme vid den här fjärdbotten. Massa hus här. Och än så länge verkar jag vara själv. Så det är inte fel heller. Får vi kolla Ira? Ira, kom. Ja du. Här går faktiskt att elda också. Ja, det är toaletter också. Ja, kolla. Det ser ju riktigt okej ut. Inga feta getingbon heller när man tittar in. Ja, riktigt bra. Och där står det vattenkälla. Det där är alltid intressant för man vet aldrig hur långt det är. Men det är bra. Ja, nej, men det här var ju inte alls dumt. Här valde jag att slå upp tältet. Jag tror det var lite mindre gräs än den där första platsen jag tittade på. Som var en bit upp där. Där är också i och för sig en fin tältplats. Tänkte jag försöka göra lite mat här. Ska se vad vi hittar på. Jag tror jag har tortellini. Jag tror jag ska köra det. Det borde kunna koka i havsvattnet också i bräckta där. Sparar vi lite på vanliga vattnet. Det blir skitbra. Ja, god morgon. Fjärdbotten. Andra morgonen. En riktigt fuktig och dimfylld morgon. Ja. Även om det inte regnar så blir ju precis allt blött liksom. Det är det som är ett stort problem när det är så här. Väldigt mycket dimma och massa fukt i luften liksom. Råder lugnet där, men jag tror i alla fall 3 av stugorna är upptagna. Då är man igång. 2 timmar tog. Som alltid med fix med när man ska äta frukost och man ska göra allting. Och nu börjar ju nästa här. Etappen Fjärdbotten Gavik. Så ja, det är bara köra på. Det blir en lång dag. För sen ska vi gå vidare från Gavik till Lappudden. Så att, ja. Det blir längsta dagen idag tror jag. Det blir nog nästan 2,5 mil. Så bra att man kommer iväg klockan 8. Ungefär 14, eller det är 14 grader ute. Jag har kollat, jag har tamp med. Så det är bara att köra egentligen. Inte så mycket annat att välja på. Den här ska etappen ses som krävande. Och nästa etapp såg som lätt. Så det kanske blir en bra kombination av medel. Ja, vi kör. Det är inte så rolig start. Blött och eländigt. Men jag gillade platsen där. Det var fint.
kan tänka mig en sommardag där och man kan ta sig ett dopp från bryggan. Det måste ju vara superhärligt. Man ska ha husvagn. Man ska ha husvagn. Ja. Här kan man kan sova i natt. Ja, det vore kanon alltså. Kolla. Oj, öppen planlösning och allt. Ja, men det här var ju finemang. Han inte gå många 100 meter innan nästa skönhet står här. Ira, det kan vara glas där, akta. Nej, stanna. Ja. Här var ju fräschare. Ja. Men den har också sett bättre dagar. Helt klart. Ja, vad intressant. Konstigt. Man körde upp 2 husvagnar upp hit då. Märkligt. Ja, fortsätter vi på den här. Hoppas att det inte fortsätter på husvagnstemat den här. Och för övrigt har ni inte sett min film där om friluftsliv och husvagn, så jag rekommenderar att göra det, för att jag har nämligen sålt husvagn nu, så det kommer inte bli några fler. Väldigt besvärlig sträcka nu har det varit. Och vi går på 186 meters höjd tror jag att det är. Och det är liksom, känns som någon har kastat hit varenda sten så går det att hitta i runt Kramfors och Örnsköldsvik. Och så uppåt och uppåt. Ja, 186 meter nu då från där jag var på 1,5 timme. Det är inte så konstigt att det känns, såklart. Och så liksom från spöregnet så är det ju enorma vattenpölar överallt liksom. Jag försöker då, även om jag är hyfsat blöt redan av fötterna, så försöker jag ta det lite piano liksom. Intressant att se. Ira äter ju en hel del blåbär, så här gillar hon. Och då kan man se vissa sträckor man går här längs stigen. Då det heter renplockat med blåbär. Man kan se liksom att det är ett djur som har plockat. Man ser liksom att alla blad och allting har rykt också. Titta här. Svart trumpetsvamp. Riktig delikatess. Ja. Jag har inte någon möjlighet att få till det där. Så annars hade det där varit nice. Nej, som sagt var. Intressant vad det är för djur som käkar blåbären där. Jag ska gissa på räv. Men ja, jag vet inte vad det ska annars kunna vara. Känner inte till att det finns björnar i det här området. Så här långt. Det är klart att någon gång har det passerat björnar här, det är väl klart. Men det gör det ju ner hos oss också. Även om det är ovanligt. Här är lite spång. Ja, jag kämpar på här tänker jag. Gavikstorpet. And breakfast.
så kan man få vatten och bra boende. Så jag rekommenderar, men jag måste tyvärr köra vidare om mitt tidsschema ska hålla. Så vi ska ta lite lunch här. Ira käka. Och jag ska käka också där. Så att när jag såg det på avstånd så tyckte jag stod Magdans minimuseum. Men det var det inte. Så att vi går väl in och tittar. Det måste man göra. Ja, titta lite. Det handlar om fiske och till. Alltså sovverken också. Ja, nej, spännande. Nej, kul. Det är trevligt. Ja, 6 kilometer kvar till Lappudden enligt skylten där. Välkommen till Lappudden. Jag känner mig sliten idag. Lite så här brist på inspiration och vet, så här, man kan känna, eller det kanske bara jag som känner så. Men ibland vissa långvandringar kan jag bara fundera på när vädret är dåligt och sådär. Vad är jag? Vad sysslar jag med liksom? Och sen komma till de här höjdpunkterna och när man kommer fram och man får njuta och allt det där. Så att när jag kom fram hit till Lappudden så valde jag faktiskt att boka stuga. Det var inte billigt alltså. Jag tror det var 1100 någonting. Det tycker jag var väldigt dyrt, var det inte det? För en stuga. Jag har faktiskt kollat på Ullånger imorgon. Och hotell där. Och då kostade det lika mycket. Och då ingår frukost och sådär. Men ja, ibland känner jag att man kan stötta de här friluftsdelarna liksom. Det är ju någon form av friluftscenter det här. Och sen har jag försöker undvika så mycket frystorkad mat som möjligt. Så nu har jag kört rotmos. Blandat det här. Och så kör jag en korv till det där. Korv. Så ja, men det funkar bra. Och så har jag köpt stark cola. Socker. Och sen har jag faktiskt lite rött med mig också som jag dricker här. Så jag kan säga att vätskenivån var inte på topp. Så jag har dragit en burk cola innan här. Och den där sitter fint. Nej men skönt ändå. Kunna torka upp grejerna. Och ganska blött. Så jag vet inte om man ser det. Men här är ju har vi ju liksom har jag hängt kläderna på. Försöker på torka så mycket som möjligt. Så ja. Ja. Jag har känt mig lite krasslig. Haft dålig energi och igår tror jag att jag kan ha haft lite feber faktiskt. Så att jag vet inte riktigt vad det är. Känns som att jag aldrig kommer in riktigt i den här vandringen på något konstigt sätt. Så jag vet inte om det var den där brutala starten kanske. Jag ser fram emot en spännande vandring från Lappudden till Ullånger. Och där ska jag gå förbi det där vindskyddet som typ svävar som en kub upp i luften. Det ska bli coolt att se. Så ja, vi får se vad som händer då. Den här dagen. Det är det som är så roligt med vandring. Man vet ju aldrig vad som kommer att ske liksom.
Are you trying, feeling empty, tired but can't sleep, stuck in a fog? You should come back home. You should come back home. Yeah. Lost your mind, soul too heavy, heart so lonely, all hope feels gone. You should come back home. Yeah, you should come back home. Won't you dive in the river and come back home? And come back home. Feel the way, lift off your soul. Ja, då är vi framme vid det här ettan grejen jag verkligen ville se. Det här vindskyddet. Visst är det häftigt. Jag måste ju upp och kolla. Jag har inte frågat om det är någon som är där uppe. Det är väl inte omöjligt. Men upp måste jag kolla. Får stanna där, Ira. Ja, kolla. Häftigt att ligga här. Det lär ju säkert svaja en del när man är här. Det borde det göra. Ja, just det. Den här dörren kan man stänga till här. Ja, men det är ju skithäftigt alltså. Verkligen. Coolt. Och jag bara anar att det är en svinbra utsikt här. Men jag har ju varit drabbad av dimma hela den här vandringen. Så. Ja, Ira, du kan inte bara klättra upp här. Jag skulle säkert klara det dessutom. Men det ska hon inte göra. Nej, häftigt. Här kanske man skulle ha sovit. Se om man kan göra det någon gång kanske. Ja, coolt. Bara försöka ta sig ner utan att krascha. Det vore ju snyggt. Ja, det var riktigt ballt faktiskt. Riktigt ballt. Konstigt att det är sådär. Det är roligt med de här lite speciella grejerna. Man kommer till vindskydd som ser ut som de här vindskydden. Det väcker ju någonting igen alltså. Så att de här arkitekterna är ju duktiga. Nej, vi ska inte upp där. Yeah, you should come back. Yeah, won't you die in the river? Come back home. Come back home. Yeah. Come back home. Yeah. Come back home. Won't you come back home? Come back home. Come back home. Yeah. Come back home. Come back home. Yeah. Come back. Won't you come back? Come back home. No more fight left in surrender. Find peace forever. Child, you're enough. You should come back home. Yeah. You should come back home. Won't you die in
come back home. Won't you dive in the river? Come back home. Won't you dive in the river? Come back home. Så där är det. Grejer du där? Bra. Huset också. Ska vi nog jobba oss uppåt igen i det, tror jag. Jag kämpar mig upp för Rinngråberget. Den här Erikskorgen ska komma här snart. Sjukt alltså. Det är bara 210 meter höjning, men fruktansvärt jobbigt alltså. Bara gå uppåt hela tiden. Och så rötter och stenar och elände. Den där tog kanske. Den nöp. Den visste vad den skulle göra. Och det gjorde den. Med bravur. Respekt. Ja. Vi är framme vid Erikskojan här. Tittar väl in. Ser hur det ser ut. Oj. Ja. Ja. Kanske behöver lite åtgärder. Kan man tänka. Fanns inga bänkar eller någonting. Jag tror ändå vi tar en liten paus här. Faktiskt. Jag är på väg ner till Ullångar. Denna pärla på Höga Kusten. Jag kan se både mack och Coop. Och ska se om det finns ett hotell här nere som jag har i kontakt med. Det blir spännande. Då lämnar jag Ullångar efter att tillbringa natten på hotell. Så det var en riktig lyxnatt som för övrigt kostade lika mycket som Lappuddens. Ja, och ingick frukost här också. Men det var bra, en lite enkel frukost, men det funkar ju hur bra som helst. Jag äter ju inte mycket om morgnarna, så det spelar ju ingen roll. Trevligt. Jag fick pizza igår. Kunde ta en öl till den. Och drack mycket vanlig fulkola liksom, med socker. Men det är skönt att få i sig lite vätska och lite kalorier. Grymt. Då är man på gång här igen. Fått för mig att det blir en fin vandring idag. Ska gå i Linnés spår där han gick tydligen på sin väg upp till Lappland. Det blir lite trevligt. Alltid roligt att känna historiens vingslag. Hoppas det finns någon lite plakat eller någonting. Men nu möter vi folk och jag tycker det är pinsamt att gå och prata, så att då stänger jag av här. Tror eller ej, men första gången jag ser solen sedan jag kom upp till Höga Kusten för det blir 5 dagar sedan. Helt sanslöst. Men det säger vi inte nej till. Jag har precis lämnat Ullånger här.
Tänk er om vi hade haft möjlighet att ta vara på allt det här. Man ser det inåt skogen också. Det hade varit nice. Men jag har vi inte. Jag befinner mig uppe på Gårdsberget tror jag det heter. Kolla. Jag har ingen koll på den här stugan. Jag läser ju alltid på, men jag tycker ibland läser jag måste jag missa grejer. Det här var ju kanonfint alltså. Titta. Flaggan uppe också. Kan det vara folk kanske? Ska se med Ira där. Ira. Och vänta lite. Eskia-stugan. Eskia-stugan är den här. Vi kliver in i. Kolla vet du. Amen. Jösses. Här var ju lätt den finaste stugan hittills. Wow. Kom Ira, du kan komma. Duktig tjej. Wow. Kolla. Och äntligen har jag inte dimma. Äntligen första gången jag kan stå och titta ut och se någonting. Wow. Jag ser vi Ullång. Ja men vad häftigt. Ja. Kommer vi in inte så långt ifrån den här fina stugan nu så. Jag tror att det är någon form av fäbodvall. Jag vet inte riktigt. Kommer du ihåg vad den heter? Det kommer säkert stå här framme. Kolla vilken fin plats. Jag vet inte hur. Är det öppet för allmänheten eller? Jag för mig att den är det, att jag läste det. Så jättefint alltså. Ira, lugn. Du är så ivrig när vi kommer fram till sånt här. Varje gång. Här vill man ju komma tillbaka och titta i liksom lugn och ro. Så spontant känns det som att ska man sova här som vandrare så är det nog borta i logen där. Dricksvatten ska ju finnas. Det går väl i och för sig att bara ta i sjön. Men... Ja, vi har väl vatten så vi klarar oss. Ja, grymt. Kul. Jag tycker det känns som en ganska levande bygd det här. Det känns som det är mycket så här att man hjälps åt och man gör saker tillsammans liksom. Det gillar jag, tycker det är häftigt. Det är det som behövs. Inte mer själviskhet utan snarare att vi gör saker tillsammans. Ja, det var fint. Kul att få vara här helt själv också. Men då kör vi vidare. Tackar, vad det nu hette den här platsen. Jag ser om jag får fram det på kartan så skriver jag det så att jag säger rätt. Sen är det säkert jättekänd plats och alla som bor här omkring har säkert koll på det. Men, här finns ju toaletter också. Ja, mycket roliga skyltar. Ja, nu kör vi. Jag vet inte hur mycket man ser, men en ordentlig vedsamling. Och så bra staplat. Jag vet inte vad det är. Men när jag ser sådana här riktigt fina vedhögar, rejäla vedhögar. Och det är så bra staplat. Ja, det väcker någonting i mig. Jag tycker det är vackert. Man känner sig rik när man ser, eller de känner sig rika, borde de göra när de har den där fina mängden ved. Det är flera års förbrukning. Ja, där blir jag glad av. Är det en typ sån här gubbgrej eller? Jag vet inte. Det kan kännas som det. Lätt vandring nu. Känner mig stark. Alltså vilken skillnad mot andra dagen. Det är som de säger. Dag 3 vänder det. Känns som att jag kan gå hur långt som helst idag. Och så är det säkert vädret är en sån här viktig faktor. Bara gå i den där grådimman och inte kunna se någonting. Och så nu går man i så här jättefin solsken. Kan vara 18 grader kanske. Så perfekt
fläktar lite grann. Så det är ju riktigt grymt. Ja, nu passerade jag 65 kilometer. Så nu har man gått halva. Nej, inte äta upp mer. Ta lägg här. Så, ta lägg det. Ja, ska jag säga att leden till största delen är välskött. Och det här regnovädret har ju säkert gjort att det har hänt massa nya saker. Så det är svårt att säga hur gammalt det här är. Jag tror inte det är särskilt gammalt. Men man ser ju det i flera riktiga. Och sen en sån här rackare som har lagt sig. Så man måste ner och krypa. Det är ju inget jag direkt uppskattar. Verkligen inte. Men någon har i alla fall sågat av grenarna så att ja, jag kommer behöva krypa den här rackan. Smidigt att vara ira. Ja, vi kämpar på här helt enkelt. Fick så här vibbar från Alperna tycker jag när man går här. Vissa sträckor var det så. Det är ganska mycket sluttning och så är det en stig som man typ går i. Och så får man liksom gå upp och ner. Så att, jag vet inte för er som har gått där i Alperna. Så se om ni håller med eller inte. Jag tycker ofta det är den här känslan. Ja. Tanke är som jag får också, det är de som får dra den här lederna och bara så här, ja men varenda utsiktspunkt vi kan hitta och varenda berg vi kan hitta, det ska vi dra en led över. Och så är det bara från 0 till 12 meter börja jobba sig uppåt. Man är typ 200, mellan 200 och 250 meter. Och sen går det neråt. Så, ja. Men det är därför man anser att leden är lite krävande liksom. Kan jag faktiskt förstå och hålla med om. Även om jag tycker inte att den är särskilt farlig faktiskt. Det är ju inte flera hundra meter som det annars kan vara både fjällen eller Alperna som är där. Och vi är framme i Docksta. Jag vet inte riktigt hur långt det är. Sen ser man går förbi någonting kanske. Käka. I alla fall dricka något. Ja, lite Trocadero och lite choklad. Inte fel. Stanna till här på chokladhuset. Vingod choklad.
jag pitchade det här tältet. Det var nog 6:e gången tror jag. 6:e eller 7:e gången. Så, och det här var väl ganska snäll plats också på marken. Men jag är ganska nöjd. Ja, ni vet hur det är. Sen gammalt. När läget är uppe får man unna sig något gott. Och det tänker jag göra. Nu. Skål på det. Du vad jag har druckit mycket de här dagarna alltså. Så glad för den där Bolero-stick som ger lite smak. Och sen tänker jag också på när vi gick Lapplandsleden. Där drack man ju fruktansvärda mängder. Så har ni inte sett den så se del 1 och del 2 där. Fantastisk resa alltså. Fantastisk vandring. Ja, det är riktigt härligt. Ja, god morgon. Ja, det regnar faktiskt inte just nu. Men i natt så... ja, det åskade och blixtrade och totalt spöregnade. Blåste ganska bra också. Så... ja, en blixt tror jag var ganska nära faktiskt. Jag gillar inte riktigt att tälta när det blixtrar. Men nu var man i alla fall inte uppe på ett berg så det var väl en fördel. Ligger ju nedanför i den här friluftsbyn där. Nedanför berget. Det var riktig cirkus här. Kändes som tältet stod mot bra alltså. Det var riktigt spöregn som sagt var och det kändes som att här inne var det ju snustort. Riktigt bra. Ja, men som sagt var, jag har ju bestämt mig idag att dela upp leden då och fortsätta i vår. Jag tror att det blir ett bra val. För idag kommer det regna av och till hela dagen. Så jag vill inte missa den här fina delen. Sen är det lite sådär, jag är lite chockad faktiskt, om jag ska vara helt ärlig, på hur mycket fästingar det är. När kom det upp alla de här fästingarna upp till Höga Kusten liksom? Så jag har haft minst 2 som har krypit på mig och en som jag nu har plockat bort. Så satt fast, så 3 har jag haft. Ira har plockat 3 på, men hon tar ju såna här tabletter så om man vet det, om de sätter sig på henne och börjar, för helst vill de då inte börja suga blod, men gör de det då dör de ju liksom. Så de jag har plockat på henne har ju varit döda. Men ja, så jag är chockad alltså. Det här är ju typ motsvarar ju hemma hos oss. Ja, det är bra utrymme i det här tältet så jag tycker man kan... Jag har packat allting här inne i tältet. Jag har inte behövt gå ut i regnet då. Det regnar inte så mycket men... Så ja, jag gillar det. Jag gillar när det är så här gott om utrymme liksom. Så vi tittar väl ut. Hur ser det ser ut? Eller vad säger ni? Oj då. Är det fart på dig? Oj. Ja, och läs på att sitta i tältet där. Nu är jag hos släktingar här. Passa på att tacka Kent och Viveka för all hjälp under den här turen. Utskickad, eller utkörd säger man väl snarare.
Och då menar jag inte utkastad utan körd med bil ut dit och blivit hämtad. Och fått låna ett av deras torp här. Så supersnällt, verkligen uppskattat. Tack så mycket. Ja, men av någon anledning så kom jag in liksom fel i den här vandringen. Jag tror att det handlade lite grann om det brutala skitvädret som var. Så det kanske inte var så jättekonstigt egentligen. Men de 2 första dagarna har varit tunga alltså. Men sen är det som det ofta blir tycker jag när man vandrar. På 3:e dagen så vänder det. Och det gjorde det nu också. Så 3:e och där vände det och började känna mig pigg och stark och började njuta. Och 4:e när jag fick gå utan att behöva gå i dimma hela tiden var ju fantastiskt. Den var ju superhärlig verkligen. Och då var den här vandringsglädjen tillbaka och harmonin där. Men jag tror det var rätt val att 5:e dagen då avbryta vid Skuleberget och kunna fortsätta i vår. Vill inte missa hela den sträckan utan att det bara spöregnar och man inte får med någonting. Det är jag inte så pigg på. Så vad kan man säga då om de här första 7 milen på den här sträckan? Lite orättvist eftersom jag inte ser någon av de här utkiksplatserna. Man har gått förbi utkiksplatser och då är det så här, man får ju inte med någonting. Man ser ju liksom ingenting. Så att, lite orättvist känner jag. Men tyckte väl att det kanske, jag hade nog lite högre förväntningar. Men så märkte jag ju att när jag väl, den här 3:e dagen när man var mot Ullånger, tyckte jag var en väldigt fin vildmarkssträcka som jag gillade liksom. Och från Ullånger till Friluftsbyn var ju superhärligt. Så det kan ha varit helt enkelt att det var så brutal dimma, man kunde inte se några utsiktsplatser och sådär. Sen är det ju häftigt med den här leden. Det finns ju många boendemöjligheter. Du går förbi där du kan handla vid många tillfällen. Och du har ändå sträckor där du går och du inte hör ljud från vägar eller bebyggelse eller sådär. Så ändå måste jag verkligen säga att jag rekommenderar den här leden. Klart du ska gå den är superhäftig. Tack för att ni har kollat och roligt att ni följer kanalen. Ge gärna en tumme upp om ni tyckte att det här var intressant att se. Skriv gärna, det är superuppskattat. Jag tror alltid att jag svarar mer eller mindre. Och självklart prenumerera. Det är ganska många som ser mina filmer utan att prenumerera. Det kan vara så mycket som 60-70% som inte är prenumeranter. Så ta gärna och prenumerera. Ja men kul. Roligt att ni följde med, så syns vi på vårvandringen här. Får ni hänga på också. Ha det bra, ta hand om er.